Vad tyckte vi om Masdjävlar? Vi tyckte att den var väldigt bra. Ja, jag tyckte, ja, och en massa andra filmer också. Av Maria Blom som nu är här och är aktuell med en ny... Ja, inte fars, även om det fanns vissa element av det också. På Stadsteatern i Stockholm. Mm. Och, ja, men jag tänkte att kopplingen till Masdjävlar ändå var starkare än så. Det handlar om syskonskap. Exaktemente. Mm. Ja, därför att Ann Petrén och Kajsa Ernst spelade systrar. Och nu gör de det igen i en teater som Maria Blom har. Vad roligt att ni är här. Ja. Vi ska prata med er om en liten stund. Nej, nu vi ska prata vi med det. Nu. Ska vi göra. Sen tar vi reklamen. Ja. Hjärtligt välkomna. Tack. Det var väl inte så dum tanke det här med systerskapet i Masdjävlar och systerskapet nu i den nya pjäsen? Nej, precis. Nej. Jag hade faktiskt inte planerat det. Den här historien hade jag först tänkt att det skulle handla om en ensam kvinna utan syskon. Men sen kom förfrågan där från Anna Takkanen och då så föreslog hon att ja, men ska inte Ann och Kajsa göra det här? Och då tänkte jag, men det här kanske kan, ja, vi kanske kan fortsätta på det här på något sätt. En rackarns långhelg heter föreställningen. Mm. Det är liksom, man hör riktigt att det är någon, lite slå i dörrarna och så vidare. Ja, men det blir. Det är slå i dörrar och det är lucka i golvet och ja, lite olika överraskningar kan man säga. Det måste vara härligt att få en pjäs specialskriven till sig. Ja, det är härligt. Det? Både härligt och skräckblandad förtjusning. Det är fantastiskt. Det är klart det. Det är helt otroligt. Och att det är Maria också som är bra, speciell på så många sätt. Skriver på ett speciellt sätt. Utvecklade ni och Ann Petrén, ni tre med någon speciell relation när ni gjorde Masdjävlar tillsammans? Jo, men det tycker jag. Ja. Och du och Ann blev ju goda vänner också. Ja. När ni, eller hur, var inte det? Kickade inte det oss när ni var på någon filmfestival i Polen? I eller? Polen, ja. Just det, med Masdjävlar. Ja. Det låter spännande. Kan det vi få någon spännande interiör? Ja. Kan vi ta ett annat tillfälle? Alltså, vi blev vänner där och det var en väldigt speciell upplevelse på många sätt. Vi har en bild på den här, är det skogkartong eller vad är det? Ja. Det är någon sorts låda som du höll på med i alla fall. Ja. Berätta om den. Jag ska berätta om den här. Det här vet inte du, Kajsa. Men det var spännande. Ju så när jag skulle skriva den här pjäsen så tänkte jag det att ja, men undrar om jag ska försöka skriva en fars med innehåll. Ofta så är ju fars kanske handlar om någon otrohetsaffär eller ja, men de är ganska tomma sådär. Och då fick jag liksom börja med att, vad är en fars? Jo, men det är att man springer genom dörrar och fönster och luckor och sådär. Så jag fick helt enkelt liksom skära ut den här i kartong. Och sen så gick jag och handlade de här gubbarna. Mina barn var väldigt avundsjuka kan jag säga. De tyckte det var högst suspekt att jag gick och handlade olika gubbar som jag satt och lekte med på jobbet. Jobb. Ja, precis. Så att sen har ju Sören Brunes har gjort scenografi sen och det ser ju inte ut så här kan jag säga. Tack och lov. Vi bibbande. Ja, det är min karaktär faktiskt, Kajsa. Bibban, berätta om karaktären som du spelar. Ja, Bibban, hon är en kvinna i lika gammal som jag och är ganska ensam, känner sig ensam. Håller väldigt mycket inom sig och har väl inte haft några större spännande händelser i sitt liv. Tills nu. Hon är tandhygienist, ska vi säga. Ja, också. Hon är tandhygienist. Hon gillar rena tänder. Ja, det är bra yrke. Ja, det är viktigt. Man ibland. Vi har filmat en liten bit ifrån repetitionerna. Så här såg det ut. Rackarns långhelg. Men jag visste inte att du skulle komma. Nej, du vet så lite du kära lilla syster. Men kom hit och ge mig en kram då för bövelen. Din snålis. Åhå, här har det varit bullfest. Men du är ju exakt dig lik. Ja. Vad har du gjort av ditt elände till karda? Nej, men det är ju jakt. Ja, såklart är det. Du kunde lilla man. Men alltså, här börjar se ut som ett museum. Ett museum efter mor och far. Jag hade ingen aning om att... Jaha, vad har du välkomstdrinken
hand om. Ja, det får inte lätt alltså. Britt-Marie Lundström. Det är något att bita i där. Finns det någon slags möte i den här farsen också mellan de här syskonen som ju här inledningsvis verkar lite olika? Ja, jag är något olika. Jo, men det blir det ju. Omständigheterna, yttre omständigheter gör att de börjar behöva varann. Så då det blir möten. Det blir det. Du verkar inte, man kanske inte kan berätta för mycket, eller? Är det överraskningar och sånt där? Ja, det är det tycker jag. Ja. Men man kan ju säga att Sullan har en replik där hon säger att hon... Ja, men det var länge sedan vi svängde så här mellan oss och vi hade ju kul. Och, ja, men sådär, så de får liksom... De hittar varandra. Ja, de hittar varandra. Har du själv syskon? Ja, det har jag. Ja, har du hämtat inspiration från de här relationerna på något sätt? Nej, det måste jag säga att jag faktiskt inte har gjort. Vi är inte så här så där olik mina syskon faktiskt. Du sa att man skulle farsen fylls med innehåll också. Mm. Så vilket stämningsläge lämnar publiken föreställningen om ni får som ni vill? Ja, jag ska säga så här. Jag tycker inte att det är en fars, utan jag tycker att det är en rackarns föreställning. Det är lite, man kommer in, sätter sig, man känns lite osäker, vad är det här för någonting? Man skrattar lite, man är lite osäker på om man får skratta. Ja, men det är så där. Men samtidigt så kommer den här liksom handlingen och deras relationer, de liksom kryper in i publiken. Så att när man går därifrån så känner man sig nog... Jag tror att man känner sig att man lite så här förståelse för människor, lite så här människokärlek på något sätt, eller hur? Och våra svårigheter som vi har när vi ska försöka göra gott eller... Ja. Det är inte alltid så lätt. Även om intentionen är rätt så kan det ju ibland vara svårt. Maria regisserar ju, har inte bara skrivit pjäsen utan regisserar också. Mm. Är det olika att jobba med henne som filmregissör och som teaterregissör? Ja, det är det ju. För det är helt olika media också. Det är olika sätt att jobba på. Så det har varit intressant att möta teaterregissören Maria Blom. Det är en annan människa. Ja, man använder olika sätt att jobba på. Det är ju andra bågar och det är helt olika. Och så kom publiken in som en faktor också. Verkligen. Mm. Vi hade första publik igår. Ja, ni har haft det. Igår kväll. Mm. Var det kul? Det var jättespännande. Ja. För då ser man ju också vad det svänger och vad man måste öka på. Och här kan vi vila lite. Hur mycket anteckningar hade ni efteråt? Ja, det var väl mest du som antecknade. Ja, jag har mina anteckningar. De ska vi ta idag. Ja. De fick gå hem. Du njuter av det här. Det blir en rackad genomgång av gårdagens publik. Ja, det låter som en sevärd föreställning. När har ni premiär? På lördag. På lördag. Ja. Imorgon, ja. Ja, det är imorgon. Ja, det är imorgon. Herregud. Bäst att gå och köra genomgången då. Och tack för att ni kom. Ja, ha det så kul.